Genom bättre samarbeten med färre leverantörer ökar effektiviteten i din byggprocess. Det är bevisat. Med Solars koncept för lägenhets- och byggprojekt behöver du bara en leverantör. En helhetsleverantör. Vi har allt för ditt bygge. Från solcellen på taket till rören i marken. Produkter som du använder dagligen har vi paketerat i Solar Plus. Det gör livet enklare för dig. Vill du att vi ljusberäknar och levererar den bästa belysningen? Då väljer du Solar Light. Oavsett val får du riktigt bra produkter till riktigt bra priser. Våra logistiklösningar passar både den förutseende, den morgonpigga eller den superstressade. Rätt prylar i rätt tid och på rätt plats. Det tjänar du på.